Välkomna till Dreamhack Winter 2021 och jag känner ju här och är media crew åt Lil Mix Parra som sitter här bakom mig. Så jag tänkte ta med dig och presentera dig för laget. Så, kolla! Här har vi en väldigt snygg fotograf som står redo med dagen till ära, snygg frisyr. Rocking bums. Rocking bums. Så här har vi Sigge Sigelito och deras manager, Papalito. Och här har vi loggan. RS Stjärna. Malmö. Quister. Och lagledare Rage. Så de kör, alltså man undrar över stavningen, kollar deras väldigt snygga maskiner. Så, men grabbarna kör CSGO, alltså Counter-Strike Global Offensive. Och just nu i bakgrunden här så är vi i stora hallen på Elmia. Och det här är ju Dreamhack at its best. Lite coolt med laget då. Alla sitter ju i samma permobilrullstolar och har samma sjukdom. Och det här är ju ett av de första... Om det inte är det första, så ett av de första Paralympics e-gaming-lagen. Och det är ganska stort och det är väldigt häftigt att vara här. Och det är väldigt coolt att se liksom så här hur alla har slutat upp för att ge grabbarna möjligheten att tävla. För att det är inte helt enkelt maskineri. Så här har vi support crew, assistenterna. Assistenterna. Som ser till att laget överlever, bokstavligen. Så jag kan smita oss in. Sigge ska upp och vara med i och sitta i streamingstudion om en liten stund. Nej? Nej. Nej, det sker sig med ljudet. Ja, fan också. Så då kör vi härifrån i vår egen studio. Så de spelar ju tillsammans som ett lag med fem personer. Och om du inte vet vad Counter-Strike är så ser det ut så här. Och loggan spelar Counter-Fragger, så att han är en av de mer offensiva spelarna. RS är lagledare och ser till att sätta riktningen och mind like water. Se till att laget håller ihop och går dit de ska. Malmö är support, se till att alla överlever. Och Quister är sniper och håller de områdena som... just nu verkar vi inne på luftavfuktare. Allting går på Dreamhack. Och raggekulan ser till att de blir sitt absolut bästa. Väldigt intressant att i min turneringen just nu som startar om 8 minuter finns det 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 lag. Bara. 22 lag? Japp. Ska vara med och tävla. Över 3000 personer som är här. Det är 3000 här, men det är bara literally, vad sa vi, 21 lag. Så vad fan blir det? Det blir 5 gånger, ja det är 100 någonting. 110. Spelare. Så det är inte ens 1% av alla deltagare som går med i turneringen. Vi får se hur det ser ut. Det ska bli spännande att se hur det går. Jag hoppas att det går så bra det går, vi kan. Det är som vi, våran generalregel, 3 runder är det vi vill ha minst. Så. Bara för att ge en översiktsbild över hur Dreamhack ser ut i praktiken, så this is it. Det här är stora hallen på Elmia. Och det här är ett ganska litet Dreamhack i jämförelse med tidigare år, av förståeliga skäl. Men det är faktiskt superhäftigt. Bara att vara här är liksom ett helt mindblowing. Så en bakom kulisserna på Dreamhack Winter 2021. Och until next time.